Kan själv. Nej, det är han inte kan. Det är därför du är här. Jag är inte betrodd. Det här är inte jävla elände. Det här går inte. Det är ju svetsad den här, Anders. De sitter ju här nu. Ja, jag skulle vilja säga det. Nu gör vi lite tur. Jag ser ju inte ut. Nu är han fan lös. Nu kommer ju fan lös. Hej hunden. Åh, vad är din hund? Hör dåligt, så Anders vet hon är ju döv. Petar nu ute. Nu lyfter vi bilen. Varför lyfter vi bilen? Gör vi det? Ja, det gör vi. Är spaken ur? Ja, spaken ur. Trycka ner händer och inte upp. Ja. Det tror jag blir bra, va? Fy fan, vilka grejer ute. Kan du följa med där? Ja. Jag lyfter med dig här idag. Men du, vi kommer ut nu. Jag vet att du hänger nog nästan inte ens i min domkraft här längre. Jag får bara vinna dig. Ja, jag tror det. Ja, om jag lyfter här så får du... Nej. Jag lyfter om det. Vad händer? Ja, kan du lyfta. Okej. Okay. Så. Ja, vi ska vända på honom. Ja. Vad fan var det inte lyftare? Ja, jag tog det. Aj, svarte fan. Så. Vad fan får jag göra? Jag kan ställa in mina finhall på en pall. Ja, det är glömt. Vad satt den här växelspaken? Den satt här, va? Vi har fått... Nu kör vi tråden för länge. Till. Vad kör ni för oliver? Kör ni sån här halvkidig oliver? Vi har börjat käka mycket oliver hemma. Ja. Och det ska ju vara med kärnor. Det är ju inget att diskutera, tycker jag. Nej, vilken tur att det var nu. Ja. Den här satt de känner igen det och gillar jag det. Jag pratar med Pontus om det, för han har ju varit ute mycket installerade robotar nu. Ja, sin i helvete, men fan vad smidigt. Det var faktiskt första gången igår nu, är det inte det? Som vi sitter här och grillar. Vi ska visa ögonfransen, du har det. Jaha, det är så. Nej, det kan vi inte göra.